blir fint. Så, hallå allesammans, välkommen och välkommen. Let's play. Akari. Minimalos. Thank you.
ska vi se. Vad ska det vara på de här då? Okej, nu måste vi vara perfekt. Nu är det här då ska vi se, ingen fyllning i dem. Nej. Är det här typ vit choklad eller vad är det? Jag vet inte. Det kanske är smält socker. Thank you.